Välkommen på gudstjänst i Mariakapellet i kyrkans hus. Vi möts inför femte söndagen i påsktiden och temat är att växa i tro. Vi ber, kärlekens Gud, vi tackar dig för att du i dopet gjorde oss till dina. Sänd oss hjälparen din heliga ande till att leda oss in i trons fördolda liv och ut i din kärlekstjänst. I Jesu namn. Amen. Jag läser ur Johannes evangeliet. Jesus sa, nu går jag till honom som har sänt mig. Och ingen av er frågar mig, vart går du? Utan det jag har sagt er fyller era hjärtan med sorg. Men jag säger er sanningen, det är för ert bästa som jag lämnar er. Ty om jag inte lämnar er kommer inte hjälparen till er. Men när jag går ska jag sända honom till er. Och när han kommer ska han visa världen vad synd och rättfärdighet och dom är. Synd, de tror inte på mig. Rättfärdighet, jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Dom, denna världens härskare är dömd. Jesus berättar idag om synd, rättfärdighet och dom. Inga små ämnen precis, men Jesus kan ändå sammanfatta dem med bara några få ord. Synd, de tror inte på mig. Rättfärdighet, jag går till Fadern. Dom, denna världens härskare är dömd. I de här korta förklaringarna rör vi oss i trons spänningsfält mellan passivitet och aktivitet. Synd, att vi gör upp hoppet, fastnar i mörker och negativa tankar. Att vi blir passiva inför det onda. Att vi inte vågar tro på det positiva och den kraft som kommer från Gud. Att vår passivitet blir vårt fall. Vi förmår inte något gott för att pessimismen har brutit ned oss. Det är synd att ge upp hoppet om Gud som ett ljus, en möjlighet och en väg framåt. Rättfärdighet. Att vi låter Gud handla med oss. Att vi öppnar oss för Gud så att vi kan bli en del av den rörelse som angår oss alla. Den som innebär att Jesus går till Fadern och vi också. Att vi alla kommer till Fadern. Det handlar om att våga lägga våra liv i Guds händer. Att våga lita på att Guds händer bär, det är rättfärdighet. Att tro på Gud som ett ljus, en möjlighet och en väg framåt. Dom. Vi människor dömer oss själva så lätt.
Att jag tänker att genom min egen kraft kan jag utföra stordåd. Att jag själv kan besegra världen. Vi tror att vi ska prestera vårt värde själva. Men till slut tar kraften slut. Vi räcker inte till och vi ger upp. Det är dom. Att i sin självcentrering inte se att Gud är nära. Att Gud finns där. Som ett ljus, en möjlighet och en väg framåt. Mystikern Mäster Eckhart talar om att verka i vila. Och det är precis vad jag försöker beskriva. Att vila i Gud. Att verka genom att överlåta. Och att ge Gud all ära. Det är att växa i tro. I Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giver frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.